I den här videon så tänker jag gå igenom hur du köper kryptovalutor på Avanza. Om du inte vet vad en kryptovaluta är så kan du kolla på min andra video om vad Bitcoin är. Vi kommer gå igenom vilka kryptovalutor som finns på Avanza, skillnaden mellan att köpa kryptovalutor på Avanza och på en vanlig börs, fördelar, nackdelar och lite bra tips ifall du har tänkt att investera på Avanza i krypto. Och för dig som inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver SparCash. Och på SparCash så är målet att lära dig investera i aktier, fonder och kryptovalutor och lite annat gott. Just det, tänk på att investeringar sker alltid med risk. Det är alltid en väldigt hög risk och kryptovalutor är extremt hög risk. Dina pengar kan gå upp och ner på typ 20-30% bara på en dag. Så investera aldrig mer pengar än du har råd att förlora. Nu kickar vi igång videon. Rulla intro! Vi börjar med vilka kryptovalutor som du kan köpa på Avanza. Och du köper ju inte själva kryptovalutan i sig utan det du köper är ett certifikat som följer prisutvecklingen på den underliggande kryptovalutan. Och just nu på Avanza så kan du handla Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Cardano och Polkadot. Allt fler kryptovalutor dyker upp som du kan handla så att efter att jag spelat in den här videon så är det mycket möjligt att det kommer upp fler olika krypto som du kan handla. Och jag har gjort en artikel på sparcash.se som jag länkar till här i beskrivningen och där uppdaterar jag löpande ifall det är så att fler kryptovalutor dyker upp som du kan investera i på Avanza. Varför ska man då köpa kryptovalutor på Avanza och inte på en vanlig kryptovalutabörs? Den främsta anledningen till att man vill investera i kryptovalutor på Avanza det är ju att du kan ha dem på ett investeringssparkonto. Vilket ger dig en låg skatt och du slipper deklarera dina affärer. Så du kan köpa och sälja, handla hur mycket som helst utan att behöva tänka på att deklarera affärerna. Om du istället handlar med kryptovalutor på en vanlig sån här kryptovalutabörs då måste du betala 30% skatt på din vinst. Och är det så att du har gjort det under en ganska lång tid och gjort en stor vinst så är 30% av din totala vinst en väldigt stor summa. Varje år så är det istället 0,37% av ditt totala värde som du får skatta. En stor risk med att handla på en vanlig kryptovalutabörs det är ju att du inte har koll på dina affärer och kanske gör det krångligt och gör det lite huvudvärk när du ska rapportera in de här affärerna till Skatteverket. Det här gör ju att du kan åka på en skattesmäll där du inte vet hur mycket du måste skatta. Och det blir inte så roligt i längden. Den här produkten, alltså certifikatet, det följer ju alltså prisutvecklingen i Bitcoin, Ethereum eller den här kryptovalutan som du väljer. Men kryptovalutor de handlas ju 24 timmar om dygnet runt. Men de här produkterna kan du bara handla när börsen är öppen. Så om det är så att du sitter hemma i soffan och kollar på tv och sen så klockan 9 på kvällen så ser du att Bitcoin faller med 20%. Då kan du inte gå in på Avanza och sälja dina Bitcoin. Utan då måste du istället vänta till nästa vardag där den här börsen är öppen då som du kan sälja dina Bitcoin på. Och sen kostar det också en löpande avgift att behålla de här certifikaten. Så över tid så kommer det urholkas din avkastning. Din avkastning kommer bli mindre ifall du äger de här Bitcoin-certifikaten under lång tid. Om du istället äger dem på en vanlig kryptobörs så kommer det inte vara några sådana här löpande avgifter som tas ifrån din investering. Ett problem med att handla med kryptovalutor på en vanlig börs, alltså utanför Avanza, det är att svenska banker är ganska hårda med insättningar av pengar till och från de här. Så en fördel med att handla kryptovalutor på Avanza, det är ju att du har full tillgång till dina pengar. Det är ju så att när du är på andra börser, då har jag märkt att det kan vara lite krångligt att sätta in och ta ut pengarna ifrån de här kryptovalutabörserna som till exempel Binance och Coinbase och sådär. Vissa svenska banker blockar dem helt enkelt. Så därför är det ganska enkelt att investera i kryptovalutor på Avanza. Då kan du känna dig trygg med att men dina pengar kommer vara kvar där och du kan få ut dem. Och om du då vill investera i till exempel Bitcoin på Avanza, då rekommenderar jag att du väljer den här produkten Bitcoin XBT eller Bitcoin Zero. Skillnaden mellan de här två det är att Bitcoin Zero har ingen löpande avgift. Men Bitcoin Zero, de tjänar istället pengar på spreaden, alltså skillnaden mellan köp och sälj som du ser här. Bitcoin XBT har en lite högre omsättning så om du är en trader som vill komma in och ut så tror jag att det är lättare att använda dig av Bitcoin XBT.
Men det är ju då den här 2,5% avgift per år som du får tänka på. Och sen finns det en drös med andra produkter också, till exempel ifall du vill gå kort, det vill säga att ifall du vill tjäna pengar på att bitcoin går ner, så finns det en produkt för det med. Tänk också på courtaget när du handlar med kryptovalutor genom sådana här certifikat, för det är inte den vanliga prislistan som gäller på Avanza då. Så kort och gott, enkelt att handla med bitcoin på Avanza, låg skatt ifall du har det på ett investeringssparkonto, du slipper deklarera. Det är enkelt helt enkelt. Jag hoppas att du har lärt dig någonting med den här videon. Ha det så gött. Ciao!